Benjamin, det har hänt ganska mycket här inom några dagar. Kan du berätta med egna ord vad som har hänt? Nå, inte ska jag nästan säga att det är ens några dagar. Jag ska säga att det är ett flertal timmar som det har hänt otroliga mängder. Och det slutar med att det blir flytt till Skottland. Att det, såklart är jag jätteglad för det. Det är det som man strävar till karriären. Ja, det har varit svåra år inom Inter sistone, men du har hållit din nivå hela tiden. Och senaste hemmamatch, hattrick, du har puttat bollen i mål. Hur skulle du beskriva den här tiden med FC Inter med fem olika tränare och allt som har hänt? No, som sagt, det har ju varit en lite turbulent liksom, tid här i Inter. Att det har varit svåra tider, ganska mycket svåra tider. Att förklara är liksom att det har varit ganska osäkert i och för sig att just fem tränare och att gått liksom relativt dåligt, speciellt min första säsong slutade med att vi hamnade tävla om platsen i Veikkausliiga ännu. Men som sagt, i det här skedet nu kan man ju säga att det liksom har varit lyckat. Jag är här 20 år och tar mitt nästa steg upp mot skotska högsta ligan. Att det liksom, visst kan man ju se på det på ett positivt sätt också. Att jag tror att de här dåliga tiderna också liksom jag har kunnat växa som person och som fotbollsspelare också. Att liksom, då som det går dåligt så måste man jobba extra hårt för att kunna vända om kursen. Så att säga att just nu känns det nog riktigt bra fastän det nog har varit många nätter som man inte har fått sömn eftersom att matcherna inte riktigt gått som det ska. Men att jag tycker att jag har gjort mina insatser ändå varit helt okej oberoende att hur laget har presterat. Såklart det är mycket svårare att spela bra i ett lag som har det tungt. Men som sagt, nu känns det ju såklart positivt att här sitter man med. Att just imorgon ska flyga till Skottland, så att visst känns det fint. När du tänker på de här åren, så vilka är de där bästa minnen som du tar med dig när du lämnar Åbo? No, allra bästa minne är ju finska kuppens vinst. Det toppar ju allt och såklart hattricken nu senaste matchen som då antagligen kommer bli min sista match för Inter-skjortan, att visst det är ju moment att under den här säsongen är det mest som jag kommer att komma ihåg. Sista säsongen då för Inter att de här momenten och speciellt egentligen vad man också kommer komma ihåg är varenda en morgon som man kommer hit in till Koppen och Furuholm sitter här och slänger något dåliga skämt medan han klämt på sig eller när han sitter naken här för att han ska få i duschen och berättar något, så det är liksom, det är nog saga man inte direkt kommer glömma så där hemskt snabbt att dagliga jobb och dagliga skämten med spelarna och just stora momenten är ju det som man säkert kommer ihåg mest. Du har spelat, eller den tiden när du har visat här i FC Inter, så vi har haft anfallare som Gigna Boyu, Timo Furuholm, Niazi Kutsi och sen du förstås, Albion Ademi. Hur tycker du att den här mixen med anfallsspelare har varit här i Åbo? Ja, den har nu funnits en hel del, ja, det är nog sant. Att det har betytt också att i många fall så har jag hamnat kämpa mig till speltid. Att det här, speciellt två första åren, så det kom inte enkelt. Det har varit otroligt många olika typers anfallare och just om Albion och Niazi Kutsi, det är liksom två så olika spelare som det kan finnas. Jag erbjuder sen mina egna egenskaper att det har såklart fostrat mig också på ett sätt att måste kämpa just för speltiden. Att när Timo Furuholm kom och Niazi Kutsi var här, nu visste man ju redan för säsongen skulle börja att gratis får jag ingenting. Att det har nog betytt egentligen, är lätt att säga nu att det betytt positiva saker, men visst hade ju det också. Du har inte tappat förtroende någonstans
för att du ska kämpa hårt och du ska spela här? Nej, de som känner mig så vet nog att jag är inte sån person som gör upp för lätt och jag tar inte illa upp för saker heller för lätt. Att om jag spelar bra en match och jag inte sen spelar nästa match, så det är inte som att jag går hem och gråter över det, utan det är liksom, jag tar det på ett mer positivt sätt och försöker sen. Det betyder bara att man måste jobba hårdare sen för att på riktigt få den där möjligheterna sen att visst tar jag det seriöst, men jag går inte och torkar tårar ur ögonen ändå. Den tar det på ett lite annorlunda sätt. Ja, nu blir det Dunde FC för din del. Vad vet du om klubben innan du far till Skottland? Jag skulle säga att medel mycket. att jag vet mycket hur den fotboll de strävar till att spela och med vilka system och vissa spelare har jag sett där också. Och det här, jag vet att det är en ganska gammal klubb. En ganska mycket omtyckt klubb i Skottland och annars om skottisk fotboll har man hört mycket att det är ju som en brittfotboll ska vara. Jag är inte helt säker, men att jag har bara sett några små snuttar av video, men intressant. Jag tycker att jag säkert kommer passa in i den sortens fotboll också. Jag tycker ju om att kriga ganska mycket på planen. Jag är inte direkt den där dribblaren eller tiki-taka-spelaren heller, så att jag hoppas att jag passar in bra där, att det känns så. Hur gick de här förhandlingarna? Du sa att det har hänt mycket i några timmar, men förhandlingarna mellan dig och Dundee, så hur gick de där? Var allt genast klart, okej, eller hur gick det? Det har varit längsta tiden har det varit klubbarna som har diskuterat och jag hade liksom, jag fick lite information om när det hände, men det hände liksom inget otroligt konkret så jättesnabbt, att det var, jag fick höra första gången efter Mariehamn-matchen, fick jag höra första gången att de hade då liksom följt med mig nog länge, men säkert var hattricket var liksom sista spiken i kistan, så att säga, att då var första gången som jag hörde om det. Sen dess hade mest varit om att klubbarna ska komma överens, att efter det så var det, tog det inte länge innan det var finito egentligen, att igår på kvällen så blev det klart egentligen, och sen det är lite bråttom och lite stressigt kanske, men att visst blir det ju alltid bra. Hur tog familjen den här grejen när du berättade att de, hej, det har hänt lite mycket här i mitt liv just nu? Ja, jag får säga så det, jag tror de också är lite chock nu för tillfället, att ena timmen så är man inte liksom på väg någonstans, och sen andra timmen så ska man flyga nästa dag till ett annat land. Att visst, det första reaktionen jag fick från min mamma var att oj, herre gästas. De är nog båda föräldrarna och systrarna, såklart är de positivt inställda på hela saken, att nu har de varit förberedda att jag kommer att flytta. Det har ju varit mycket som har hänt ändå under en lite längre tid och det är ju det som jag vill och som jag har sagt att jag vill, så att visst har de varit lite förberedda på att det kommer att hända, men att det sen händer så här mitt i allt, att liksom från 0 till 100, så var ju kanske lite att man hinner inte liksom processing ingenting, att det liksom lite chock ännu, men att jag åker till Ekenäs idag, så får se om de har lugnat ner sig. Ja, då är det dags till sista finska lunchen med familjen innan du börjar äta fish and chips och allt sånt där. Ja, säkert. Ja. Där är nu bara mamma och pappa egentligen hemma. En syster bor också i Ekenäs. Så det, vi får inte hela familjesamlingen inför, men en del är där i alla fall. Hej Benjamin, jag vill tacka för min del allt som du har gjort här i Inter och de här åren som du har varit med oss. Det har varit väldigt fint att se dig på plan och se dig som människa växa från den där unga lilla killen till en 20-årig man. Tack själv. Enemmän
missään.